You guys like that record?
Stryper serves and loves the Lord Jesus Christ, man. You guys should too. Okay? Show him into your heart now. Thank you. All you gotta do is say, Lord, come into my life. You got it, man. Just find yourself some people to get together with and share his love. In Jesus' name we pray. Amen. Good night. Klappa skit. Och kanske gifta sig med sköterna och svensexa. Jag ska inte bjuda er på någon svensexa. Va? Jag hör inte av dig. Vadå, bjuda? Jag ser dig inte heller. Ni är inte bjudna på någon svensexa. Det är inte vänner. Vi ska ha en uppe. Det här var en bra konsert faktiskt. Jag tycker att det gav. Man fick höra de jävla goda låtarna som har lyssnat på. 3-4 år sedan, 5 år sedan. Dubbelt upp. Värsta godis billigare. Skitkul var det. Jag ska stå i er butik. Så jobba svart. Det här var en inredare. Han köper hyllor av en gång i månaden. Han är skitbra på era hyllor. Ja. Nu är det dokumenterat så det är inget ljug. Jag sa just att jag jobbar svart. Nej, det är ljug. Vad pratar ni om? Lika svart som din son i kamera är svart. Hi baby, I love you. Ta bort den. Sweden, I love you. Sweden, I love you. Sverige, jag älskar dig. Jag älskar dig, Sverige. Ja, Sweden, I love you. I love you, Sweden. Jag sa han hela tiden.